Där. Wow. Adam, men vad bra med sniper. Men jag såg inte han, så han sköt mig. Du hade också dött där. Först när han sprang på fältet. Ja. Hej Albin. Och där bara... Albin. Albin, och så där bara... Där bara sen no scope. Oh! Oh my god! Jag sa det där! Vad sa jag Albin? Vad sa jag?